När jag nu sitter och skriver detta brev så tänkte jag att när jag väl kommer till Åsa så kommer det gå snabbt. Men nu väl sitter jag så jag har inte en aning om var jag ska börja. Det finns så sjukt många saker att säga om dig och varenda en är positiv. När jag berättade om dina föräldrar innan och deras uppfostran till dig så är ni faktiskt helt enastående. Det finns verkligen inget fel med dig. Den resan vi har gjort ihop är faktiskt helt galen. För jag trodde aldrig att det skulle bli så här. Men det är med en stolthet jag blickar tillbaka. Hur nu kan sitta och blicka tillbaka på den 15-åriga tjej som jag träffade för 7 år sedan och vad du nu är idag. Jag är så sjukt stolt över dig, Åsa, och det vill jag att du ska veta. Som jag sa med mina föräldrar innan så lever vi i en värld där man sällan säger saker till folk som man trots allt träffar varje dag. Jag vill säga det till dig, Åsa, jag är så oerhört stolt över att vi har varandra. Och så älskar jag så oerhört mycket, du vet inte så jag ska ta vägen, du vet du om Åsa. Det allra bästa med dig är att du har varit på min fotbollsresa sedan dag 1. Vi har gått igenom så oerhört mycket ihop och jag är helt övertygad om att jag aldrig hade spelat på den nivån utan dig. Du vet att du är viktig för mig som person, men du är minst lika viktig för mig inom min fotboll. Och det vill jag att du ska veta. Vi har haft våra tunga perioder. Vissa dagar när vi vaknade upp i Italien och tyckte det var jobbigt. Men jag tror att vi båda är uppfostrade på ett sätt att vi ska kriga oss och ta oss igenom det. Men nu istället så står vi här gladare än någonsin. Men i sammanhanget är faktiskt fotbollen ganska oviktig. Utan där vet jag faktiskt inte hur jag skulle kunna klara mig. Alltså, jag älskar dig så mycket. Du vet att jag ibland har vaknat upp några gånger mitt i natten och haft mardrömmar om att du och jag inte är tillsammans längre. Jag svär att det kan vara den värsta känslan jag någonsin har haft. Jag har knappt att beskriva. Och så är det mitt allt. Jag älskar dig för all framtid. Att få dela den här dagen med alla er och speciellt med dig från det livets liv. Och jag längtar väldigt mycket tills vi får vår egna familj. Vilket jag ser mycket fram emot. För jag vet om att du kommer bli absolut världens bästa pappa. Jag älskar dig. Vi frågar er om ni vill be Alicias styrföräldrar.